Hallå allesammans, jag heter David, det är torsdag och det är dags för ett nytt torsdagstips i Excel! Idag ska vi gå lite hyper, som ni ser på det här dokumentnamnet, det är nämligen så här, vi har en produktlista här med massa olika produkter, ja, det är tusen stycken, de är uppdelade i olika kategorier. Markerar man de här och går på Formulas, så finns det ju en name manager, där man kan tilldela det här ett namn, man kan säga så här att det här är apotek, här, enligt den här listan som står här ute. Då. Så tar vi alla tvåorna här, de är ganska många, de heter barnmat, såg jag när jag sneglade i förväg här. Zupp. Här kan man ju namnge det här området bara genom att skriva här uppe. Så. Så nu har vi ett som heter apotek och ett som heter barnmat, och klickar man ner här, så hittar man dem, väljer man en av dem, som markerar den alla raderna. Och Det är ju rätt så fiffigt. Vi ska göra så här en gång till ska ni få se, här på kategori 3, och se att det här var bröd och bageri. Bröd och bageri. Nu ska ni få se på det roliga, för här har vi alltså en lång Excel-lista. och vi vill börja hitta lite bättre i den. Då kan man göra så här att man går på högerklickar och väljer link, här kan man ju lägga till en adress till en webbplats, till exempel analysbloggen, och då får man en länk, och klickar man där, då öppnar sig analysbloggen. Det man också kan göra nu valde jag en annan cell, så går jag på link och så säger jag places in this document. kolla här, då kan man antingen göra en cellreferens till sheet1A1, eller ja då B14 om man vill det, men man kan också gå till defined names, alltså apotek här. Klickar man där, då får man en länk till apotek, vi gör en till, vi går till barnmat, och vi gör en till länk till bröd och bageri. Klickar man på apotek, då markeras alltså de raderna, och man hoppar till den fliken. Klickar man på barnmat återigen, sådär. det som är lite extra fiffigt här, det är om man går till bröd och bageri, och det är markerade siffror här, för då här längst nere så ser man summan och Det betyder alltså att man kan markera ett område och snabbt hitta till det och se hur mycket är den här summan egentligen? Det här var det jag hade tänkt prata om kring hyperlänkar, som man så fiffigt kallade det på 90-talet, och fortfarande gör det i Excel-världen. Fiffigt va? Stort tack för att du har sett på det här! Vi ses igen nästa vecka, precis som vanligt på torsdag!